Vi ska skapa trist, men just idag måste vi inleda med att sjunga Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Grattis på födelsedagen. Tack. Simon Pettersson, 18 år idag. Ja. Det är en stor, du är myndig. Precis. Ja, hur grattis. Känns det? Tack. Ja, det känns väl. Det känns bra. Väl. Körkortet, är det inom räckhåll eller? Det kommer väl. Det kommer väl. No. Du bor i Östersund och det här... Nej, jag bor i Borlänge. Du bor i Borlänge? Det är farmor som bor i Östersund. Ja, och det var hon som fick lotten. Precis. Men varför fick hon en lott då? Ja, det vet jag inte. Ja, hon hade slutat röka. Det var ju en bra grej. Ja. Grattis farmor. Varsågod och ta en lott. Men är det farmor som får pengarna? Jo, det där är då. Du har inte gjort upp något innan? Jo, det var väl att hon skulle få pengarna. Får du noll? Ja, får du med tv. Ja, du får vara med i tv. Det är jättebra. Får jag aldrig glömma födelsedagen i alla fall. Ska vi se hur snabbt du kan skrapa? Om du slår rekordet. Jo, det vill jag väl göra. Sen får vi hinna hälsa till farmor också. Varsågod och börja. Tack. Ja, det är bara att skrapa på. Bra skrapat. 250, 1 miljon. Ja, öka farten där får vi se. Bra första. Ja... En till på en halv middag. Ser fint ut, ser du. Såna här lotter ser vi inte så ofta. Födelsedag, farmor. Det här är ju en jättebra lott. Ja, det är en kanonlott. Nej, det kom 50 000. Nej, men det... Jag vill inte säga för mycket. Nej, nu drog det ner. Är det inte klart än? Aj. Ja, det avgörs på sista. Ja, men det här är ganska bra! En halv miljon! På födelsedagen. High five. Det är omodernt att göra det, det struntar jag. Vad roligt. Vad heter farmor? Hon heter Harriet. Då tycker jag att du tittar in i den kameran och hälsar till farmor grattis. Och svimma inte där hemma nu. Nej. Bra jobbat. Jo. Och grattis på födelsedagen. Ja. Nu så tar vi oss upp till TV4 News för att höra vad ni rapporterar om.